etter dere Øskas video. Må se kjeften til deg. Jeg leser kvittet av deg. Ja, hvor er det kvittet? Du, kjeft! Hvor er det? Ja, du har det spørre. Hva gjør du? For helvete, ikke først da han skulle. Jo, helt å skrive. Det var helt å skrive. Annika Jørgens blir. Annika Jørgens blir. Hva er det beste av meg? Skal jeg svare først? Ja. Karl, jeg vet ikke hvordan det er. Jeg kjente faktisk ikke Øgland, altså. Du er steg hvor du er. Helt kjøp. Jeg vet ikke skrepen i hvor du er. Jeg kjente jeg heller. Jeg var en munnbom. Helt bare en munnbom. Ja. Ja, ikke steg hvor du er. Sølja Jonsesby. Hva er halvdelt du med? Jeg kjenner deg. Forbanna lett og forbanna fyrt. Nei, det er da. Pen og... Pen, kjendis. Kjendis, jo ja, men... Sølja Jonsesby. Hanna Montana eller Miley Cyrus? Hanna Montana! Jag väljer... Hanna Montana. Jag väljer Hanna Montana förr till den, eller? Hon sa bättre. Hon sa bättre. Hon ser ut som han hårdare. Hon har akkurat att säga med kona. Hanna Montana och Miley Cyrus. Hon ser ut som han hårdare. Jag sa här. Du har perucker. Ja. Ja. Miley Cyrus. Annika Jonsson spyr. Bieber eller One Direction. One Direction. Justin Bieber. Just Bieber. Tänk dig så packa dig upp. Nej. Så fint jag Just Bieber. Ja, nu vet jag. Rekord A Hansson spyr. För att halta tid om det. Jag är inte det kvar du är. Du löjter. Hur är han? Jag vet inte. Du pickar löjter. Jag går och pickar löjter. Du löjter. Du kände inte. Du pickar löjter. Vad var fint. Ja. Kände jag. Det är inte bland annat. Han är nästan spörning, kan du det? Sölja om du har varit ett djur. Kvät. Jag är mer makro än en kyrkare, allt man ska äta. Jag vill ha en kajt. Jag är en kick. Jag visste, vad är det? Jag äter en bok där. Alkurs. Så jag ska inte göra rolla. Han er nesten veldig høy! Sølja Jonsson spyr, hvert er græs? Aksjonsrekpe, sier jeg. Aksjon er det revne. Ja, aksjon mener jeg mener. Nei, spør deg. Hvert er vuttet av Italien? Jeg var ikke sikker på hvem her. Ja. Ja, mye kammer. Nei, gør jeg. Jeg vet ikke. Jeg la støtte med en pizza. Nei, jeg kjente Abraska. Det er nødre. Jeg heter Abraska. Hva er Abraska, Sølja? Helt seriøs. Abraska? Mener han Alaska? Jeg tror ikke det er som ruser, jeg. Nei, det er Alaska. Det er som det gjør rus. Ja, det er det. Hva fann er det du skulle ha nå? Det er snøk. Sølja Jonsson skriver, Lollo. Hæ? Ok. Så ja. Klokke. Jeg kommer med neste film. Lina Dom. Hvis du gjør Josh meg. Ja, jeg kan. Akkurat jeg kommer Josh meg. Hva... Ja, man skal gjøre hva hadde du noe med Loa og Tori da? Loa... Jeg kjenner kvorka da. Jeg kjenner bare. Loa og Tori... Fitt. Jeg kjenner ikke vel og så godt. Sjoldig. Ja, jag kände onka där. Tack. Lollar, jag vet inte hur det går. Tori och Lower. Vad gör man? Jo. Jag kände Jo när hon fick det pen. Okej, det är att när. Jag vet inte hur det går. Är vi cool där? Jag vet inte. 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 Topp tre av timen, jag vet inte. Lower, man kommer då. Jag ska stopp. Nei, han er bare... Jeg var ikke spørre Jan her, men Benjamin tar seg alle jant. Ja. Og så tog hun hver sju. Så det geier nå. Ganske helt forstyr med... Nåt! Nåt. Nei. Jeg har alltid tid med Therese... Therese Adolf og Lafitt. Ordlafitt. Ordlafitt. Kjent ikke også. Helt forstyr. Skikke jeg lekker. Helt forstyr tatt meg alt. Ja, ja. Jeg kjenner ikke det vel, men skikkelig lekk. Sarah, gammel kolla.
Jeg kjenner ikke bare sjukla lekkur. Salja betyr. Ja, det var salja. Jeg vet fyl. Tikkaren. Topp tushta lekkur kjenner jeg kjenner. Det er sånn nekvar for hei. Benjamin. Det er sånn nekvar. Benjamin. Det er sånn nekvar. Mamma må til det svi. Ja, vet Jag hade det nu med Torjens. Om det är läckert stjärna jag har fått på Jekyll. Det är färre att sträcka sota vatten utan spår. Ja. Jag hade det nu med Torjens. Ben, Torjenskola. Jag sitter och säger att det Du är fitt. Banna festlig. Banna läck. Kändis. Okay, jag sitter och säger att det är Kjenner du om det? Funt er lekkert kjent med Javert. Til han Ekvar. Ja, jeg vet ikke hva. Hva heter Jekvold? Ekvar, hva er det på FIFA? Det kan jeg så da, bom. Det kan jeg så da, etter bom, ikke filmen meg. Spart helt da. Ja, spart helt da. Jeg ønsker ikke. Jo, du vil sitte ikke i rock. Nei, chill av rock. Ja, eller det. Hva heter du da med Sarmé, jeg spør? Du løytel. Løytel. Ja, løytel. Løytel. Du kan. Lekker. Pen. Ja, ja, lekker. Altså, det er festlig. Og løytel, fitt, og... Ja. Du snakker jeg så veldig. Gå inn på meg. Fengelig sanker, ta meg noe for deg. Can't be alright. Ja, det er så forberedt. Hvor sanker kommer? Kolla det där. Nej, jag menar det be all right. Nej. Finn när jag står i en slickepur. Ja. Visst det skulle vara plantor gör det som att och så. Sommar där är vanlig höstnagräs. Jag har valt några plantor som man inte äter inte så det var långt. Jag har valt. Känner jag av plantor. Sommar där little cool. Helt är spel alla dem. Jag tycker det. Jag känner Fitt! Fitt, pen, ja, og... Jeg er kjent kjøla, vel. Nei, jeg vet ikke å si det. Ja, det sitter sånn, tror jeg. Maria, alle du er hanset. Du er fitt! Jeg kjenner henne ikke. Hva må du kjenne henne? Gå inn på meg, så du bedre å si. Du er fitt, pen, og... Jan, pen. Ja, kjenner du ikke? Festlig. Ja, det var fint sånn. Jeg kjente ikke... Blondiner med frumetti. Blondiner! Jeg har faktisk unboxet så dyrt. Unboxet så dyrt. Unboxet Arnie. Skål vanlig hit. Forskjellig med Rutsjøen. Tykk hos meg først. Jeg måtte alt jeg faktisk er. Ja. Forskjellig med Rutsjøen. Jeg er veldig faktisk. Helt og godt spurt, godt spurt. Eller veldig ute. Ted, jeg skal like, ja. Kjapt. Fan, det må du mest lette komme her. For helvete kommer, ja. Helvete spørte. Jeg vet ikke. Ja, nei, Jo, jeg vet. Jeg er ikke mest. Jeg kan ikke kjøre. Halt i utkjønne. Ja, kjønne er deg som i utkjønne. I utkjønne, ja. Forskjønne deg. Og da. Ja, jeg vet ikke. Ok, ja. Kalla ditt. Dan är Hildur. Hald Hildur. Hildur. Dan kan brukas. Hald Hildur är inte. Hildur är inte bäst. Men Dan kan brukas. Men nej så. Sonny ett land och lort. Mycket. Jag känner inte. Helvete. För han är inte bra. Kändis. Jag känner inte. Kornier. Kallar du kände? Kornier. Dan spelar nu. Maria också när spelar. Kuyer tid så gay. Du känner till. Fuck you Maria. Fuck. Oh my. Det är bara jobbar. Det är lite nej. Tell dig att det är spass. Du ska inte sluta an. Jag vill lite nej. Nej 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 du måste. Åh jo. Nej inte burgar. Det är inte burgar. Ja. Åh jag fick nåt. Ja, så blir det en touch-a-nutte. Ja, det er en lang touch-a-nutte. Touch-a-nutte. Kom, så kom det. Hermik Leisen. Hermik Leisen. Jeg går inn! Jeg går inn med. Noni. Åh, skoitt. Du er så god. Ok. Så er det klart. Jeg vet ikke, altså, spør nå. Jeg har det han sa, du er... Sara, kjent ikke. Fett. Hon är bara sånt sett.
Welcome. Danke. Ja. Zuerst. Bare du er fritt, og ben, og gavlinkene, og du også bare rapper sånn sett. Ja, alle er fritt. Jeg kjenner deg. Du er ikke glad med at... Jeg kjenner han som ikke rapper. Du er glad med at... Jeg kjenner med. Nei, det er ikke. Ok, du velger at... Jeg tenker meg på penger. Jo, jeg gjør. Du velger med at... Det var det ikke. Ja, jeg gjør det, ja. Elsa J. Ja, han står. Hvor er damen dit? Onkel. Onkel Løtene. Løtene, ja. Det är Jerry, det är Ice Mother, Sofia. Sofia och Isaksson. Ja, när kvar helvete. Så har vi sagt att Korgetta i han läckaste dörr. Ja, jag ska gå så näkvar, ass. Det är han näkvar. Ass. Oj. Ass, ass, vi är ganska galda det du är. Jag känner inte. Jag känner inte. Jag sätter fel. Och stannar. Tror jag har varit ännu. Åh, jag sätter fel. Du är pen. Sissa spyr. Jag håller det med. Kändisch. Kändisch. Men jag vet, du känner hans öjliga gott. Eller ju, du är pen. Du ser pen ut. Och du är pen. Ja, du är pen och fit. Pet och Petsen spyr. Hau fan det! Du tror Hasbro du Petter 1 eller 2? Petter 2! Petter 2! Petter 2 är nekkolär för Petter. Ja, Petter 2 är han. Han nekkolär Petter 2. Jag vet inte. Jag hade med både Jeff Marron Petter 2 eller 1. Ja. Kan du hålla det? Du kan nog stjärpa det. Det är nog Josh. Läckaste gentan i samtidigt. Nej, jag fanns det. Det här var lagt bra Benjamin. Ja. Benjamin! Roll läckas bopper. Jag hade det då med punkt och punkt. Peter, ja. Fitter, stötljön. Snett gör du. Banna snett, jag är irriterande. Vi går. Vi går. Jag tror... Gapp och klassen kommer efter. Kamerater. Tror jag är en... Festljön, läcker drunkar. Du är väl övrig på timmen om. Ja, det är helt extremt. Du är väl kända batchen samman. Tärma innan man. Ja, och... Vi dansar. Ja, det bästa. Natalia Rosa vet du. Kan hålla dig dum bi. Du är spännande läcker. Och sist du. Och läcker. Fint läcker. Läcker. Vi är så ditt äta. Ja, ditt då. Och gå in kan jag stå lite vidare. Snitsi. Bjärsten är rå. Bjärsten är rå. Bjärsten. Bjärsten. Rån är Facebook. Nej. Hon är på Facebook. Så väljer Bjärska. Ja, vad heter han? Gottning Bjärska. Nomi comes challenge. Challenge. Jag sätter för alltid. Du ärst. Pin, band och fest, jag följer sig. Åh, jag fan vad. Jag vet, så ja. Jag fest, jag vet vad vi. Cool. Ja, jag kan göra det alla så jag. Jag hoppas jag blir in. Vi är inte nossna. Nu grann jag alla i nasen, Då är jag så banden om att det kroppar så alla mittlen är... Och så klockan 8 för han har ju... 8 morgon. Ja, ja, så att det är. Nej. Jo, att ni gör! Att ni gör! Bye, bye! Bye, nästa gång!